Så varit ung och trotsat storm och sjö. Den allra vackraste lilla ungen som någonsin funnits på Kärringön. Ja, hon blev min hon, och hon var blå och hon var fager, ja nästan skön. Vi pojkar vår och så vilda då, för sig alla ville vi henne få. Vi slog så grät och vi sjöng och trät och, men jag fick njuta kärlekens lön. För när vi legat till havs och fiskat en 14 dagar i ett enda sträck och styrde hemåt när vinden friska med fisken prackar in under däck. Och lördagsmånen så stilla sken som den bara kan ut i Bohuslän. Då var det kärlek, då var det dans, och då var hon med, ja jag tror väl det. Jag har haft en egen stil i koster som jag kontant betalt. Nog slog det slint ibland med torsken, men aldrig var det knalt. En tid så var det ungar sju som fanns i stugan vår. Den äldsta han är 50 nu, jag tänk vad åren går. Den allra fulaste gamla kärring som någonsin funnits på Kärringön. Ja, hon är min hon, men hon är blå. Och tänk, jag tycker att hon är skön. För när man levat ett liv ihop och är sammanbunden med sjömans knop, och man har grälat och man har trälat, då är det skönt med kärlekens lön. Nu håller hon bara på och stickar åt yngsta barnbarnet i Kungälv. Och hon åt blommorna sina nickar och går och pratar mest för sig själv. Men varje söndag i kaffetorn vill hon gärna tala om just den vår. Då det var kärlek, då det var dans, och då var hon med, ja jag tror väl det. Och Elvis Presley, han ska fylla 81 år i år. Han har nu klarat sig. Och en likhet med Harry Brandelius och Elvis, det var tydligen att en hur deras kroppar var och hur slut de var. Så det sista som försvann ifrån dem, det var sångrösten. In i det sista så Harry Brandelius hade en flock hjärtinfarkt när han sjöng. Det var skit. Nu ska jag sjunga en sång som var vågad när den kom. Jag vill inte säga en sak, ni får gärna sjunga med. För mig. Kanske inte för era årsgrannar. Den här sången sjöng Anders Börje på 1945 ungefär. Och den ansågs vågad då. Men jag hörde på Anders Eldemans program med Kap att den är från ungefär 1910. Och hur vågad var den då? Inte då. Det är bara att sjunga med. Det kom en gång en lycklig man i en blomsterhandel in. Han tänkte köpa blommor han åt en kvinna som han älskar, men vad färg han skulle ta om det han ganska tveksam var. När han såg ett råd vill ha, får han i affären till svar. Är den sköna oskuldsfull, så tar ni med er hela famnen full utav de vitaste rosor som här står att få. Den artigheten ska hon nog förstå, men om hon är sist och där, som mer än gärna gör vad ni begär, så tar ni med er rätt och slätt en charmant bukett utav röda rosor. Där unge mannen blygs är stå, den som lyder
har han sitt parti. Ser på blommorna och angrås, sen i verkligt bryderi rådande han svarar så. Om jag riktigt är förstått, så duger här det enbart vita blott. Ty hennes själ är så vit som den nyfallna snö. Så får jag tacka och säga adjö. Men i dörren stannar han och viskar tyst och blygsam som han kan. Men om du rätt ska vara rätt, stick i min bukett två små röda rosor. Det är alltså en person som man pratar om nakenpop och sånt, men i festivalen idag kommer jag undra vad det var. Det är Anders Börje, vet du vad han hette? Vad var artistnamnet? Börje Andersson. Kompisarna kallar han för Börje bara för han hette så. Börje Andersson. Jag testade att ni var med 69. Får se om någon kommer ihåg den här sången. Det brukar aldrig vara någon som kommer ihåg den. Men alla som är i min ålder borde komma ihåg den. Den var ledmotiv på kanske den andra barn- och ungdomsdeckaren som gick i tv i en serie. Den första var Kullamannen. Guld är inte allt som glimmar sedan vintersolen sjunkit röd. Det som bleks i ljusets timmar får mot natten sväv sin glöd. Ädelsten som snö silversmycken som en månljusblått. Rikedom när stjärnor faller, det är mörkrets gåvolott. Guldglans överallt i natten, ögon bakom stock och sten. Norrskens lågor över frusna vatten, bländverk i blås återsken. Ska jag plocka ännu fler till dig?
för att visa att jag älskar dig. Jag ska plocka alla blommorna som sen ska ges till den vackraste flickan som på jord kan ses, Maria Therese. En blå klocka jag plockar av kärlek till dina blåa ögon, och om du vill alla blå klockorna ska du få, om du lovar att det blir vi två. Jag ska plocka alla blommorna som sen ska ges till den vackraste flickan som på jord kan ses, Maria Therese, min vän. Det var alltså Robban eller Robert Broberg eller Robert Karl-Oskar Broberg eller Zero, allt om det heter. Och det finns ju inga hockeylag idag som fyllde Globen, men han har fyllt Globen ensam med en blå gitarr flera gånger. Ska jag sjunga en sång som jag sjungit bara en gång förut? Får se om det lyckas idag. Det är en Alf Robertson, det är sitt ett löv. Det blir lite höst mitt i vintern. Ett litet löv föll ifrån sin gren och fann sin plats bredvid en vacker ros. Där låg den tyst i solens varma sken, blev lite rädd för en uppspelt budenos. Sen såg det upp på rosen röd och grann och frågade sig, vad händer när man dör? Kommer vi att skiljas från varann? Och i så fall, min ros, säg mig varför. Och rosen böjde sig och sa, det finns frågor som aldrig kan få svar. Men jag önskar det fanns någonting att säga, man kan inte ge av det man inte har. När lövet dog och såg sin värde bort, då följde flera löv av samma sort som fann sin plats vid rosen röd och grann och frågade tyst, ska vi skiljas från varann? Och rosen böjde sig och sa, det finns frågor som aldrig kan få svar. Men jag önskar det fanns någonting att säga, men man kan inte ge av det man inte har. Genom gatorna på söder,
det slut. Sitter samme man där, ensam kvar, stirrar ner i koppen och drömmer om en framtid som blott är en dröm. Ja, ensam går han hem. Men många av oss som har det så bra, alltid klagar vi på något. Låt mig ta dig med genom gatorna på söder och visa dig något som många har glömt. Har du sett den mannen som går på söder? Idag får han kaffe hos Frälsningsarmén. Det regnar och är ruggigt och gatorna är tomma. Han tänker på de tider som varit en gång. Men många av oss som har det så bra, alltid klagar vi på något. Låt mig ta dig med genom gatorna på söder och visa dig något som många har glömt. Streets of London heter den där den enda. Nu ska jag sjunga mitt samarbete med Bruce Springsteen. Om ni träffar Bruce så tar inte om för han vet inte om det. Jag kanske ska ha stimpengar av mig. På 80-talet så kom The River och det här är nere vid älven. Om det är någon som har varit Avesta någon så kommer ni att känna igen det. Annars om ni inte har varit så är det någon som heter bort. Vi står här nere vid holmen. Det var här vi möttes en gång. Månen i älven glittrade och natten var lång. Du och jag har blivit äldre nu, barnen har flyttat bort. Men minnen finns det gott om. Tänk vad tiden sen dess känns kort. Vi går här nere vid älven från då, nere vid älven, vi två. Vi vandrar genom gamla byn, de flesta hus står kvar. Badhuset är borta nu, nya hus här och var. Kyrkan står majestätiskt och här går den lika så. Där övernattade Ceausescu en gång, men det var då. Vi går här nere vid älven med minnen från då. Nere vid älven, vi två. Utan har restaurerats, här började allt en gång. Cornelius och Axel Jonsson, järnbrukseran är lång. Här framme låg marträngen, där jobbade jag en gång. Nu tystnat har alla ljuden, marträngens egen sång. Vi går här nere vid älven med minnen från då. Nere vid älven, vi två.
finns just inget kvar. Det blåser annan vind idag. Då finns ingen plats för nostalgi. Jag sörjer ett litet slag. Vi går här nere vid älven med minnen från då. Nere vid älven, vi två. Popporkester tar in på hotell. Då hade Hepstars köpt en husbil. Och
det var också ovanligt på den tiden. Det var det. Och sen dagen efter, eller på samma dag när han läste det, då ringde Benny Andersson till Sven Hedlund och sa att imorgon ska du åka med på skolans till Avesta till läroverket. Så första gången som Hepstors var riktiga Hepstors, det var i Avesta. Och det finns en flock tjejer som Hepstors kallas för Avesta tjejerna som har följt dem sedan dess och var med även här på jubileumskonserten. Och en av de tidiga Benny Andersson, det är den här sången jag ska sjunga nu, den var de i Norge på en turné och då hade de en snål turnéledare som de fick dåligt på pengarna. Så de tänkte att de skulle spela av pengarna på poker istället. Och då sa Benny att han hade inte tid för han hade fått en idé. Så han gick ner på foajén på hotellet, så kom han upp efter en halvtimme och hade gjort en låt. Men så, då ville de vara med på poker, men han sa jag hade ingen text än. Så han gick ner och skrev en text och kom tillbaka efter en halvtimme igen. Men sen, för ett antal år sedan skulle Hepstors sjunga in den här sången igen. Och då sa Benny att det får ni inte, för det är fel på texten. Det står att kvinnan är en ägodel. Det är alltså sanningen. Han skrev att she's the master, she's faith. Ja, han skrev att kvinnan var en ägodel. Så det är Svennes fru, eller dåvarande fru. Jag har inte läst den till veckan, den här veckan. Lotta som har skrivit she's fantastic, she's beautiful. Nu är jag med. Sunny girl, a real girl, and no one can declare that she's something that I never needed, never want to care for. She's a sunny girl, a real girl, that's why she's satisfied. She will never ask for anything, but you ain't that a girl. She's fantastic, she's beautiful, she's slim like a reed. She's devoted, she's faithful, ain't that all you need? And I'm soaring like a feather in a world I just created for a very simple reason, that is one. She's a sunny girl, a real girl, and no one can declare that she's something that I never needed, never want to care for. Sunny girl, a real girl, that's why she's satisfied. She will never ask for anything, but you ain't that a girl. She's fantastic, she's beautiful, she's slim like a reed. She's devoted, she's faithful, ain't that all you need? And I'm soaring like a feather in a world I just created for a very simple reason, that is why she's mine. En person är med. För när jag hade sjungit den här sången då sa han att han hade aldrig hört någon som hade sjungit den så bra. Den jag ska sjunga nu. Sen efter ett tag då träffade jag honom igen.